Five, four, three, two, one. Klicka buffen. Ställer dig. Varför har vi inte ben? Jag vet inte. Kan vi spara då? Nu kan vi lika gärna spara, men då har vi tänkt att vi ska dra den där. Vi får se hur det ligger till. Om vi känner att vi inte alls behöver den, då kan vi spara för den sista, bara för att vara lite mer säkra. Kliva örnen nu, ligg skall. Det är bara detta som en biff. Yes, det ska vara det. Öppna de stora. Ska vi dra coolans på den? Vi har ändå BL alltså. Jag tycker vi drar coolans på den här bögen. Alltså jag kan fokusera Sparks och ligger ni boss helt enkelt. Jag Spark upp. Jag ligger Sparks 100% här. Lika bra. Vi hjälper de här sparksen nu bara. Bra. Spark. Cool. Ta den sparken. Jag öppnar lådan här. Brewmaster, skall. Kommer vi ta bil på första nu eller när första är låg?
Jag tycker vi drar BL på första. Stå inte i elden, stå inte i elden. Ja. Kan du klicka i brunbuffen där? Klicka på buffen. Ja, då drar vi BL nu och köttar. Trygna till mitten igen så vi har så mycket utrymme som möjligt att lägga bomb. Akta blommorna nu bara. Är det en buff där som ligger där eller? Ingen som klickar den. Spark. Ska jag lägga min banner eller har du rage? Nej, jag har inte min på 20 sekunder. Är det en stor till? Yes, spark. Kötta. Trängna i mitten. Jag ser på väg, han håller på att kasta sin äckla skit. Där personal så helst han så fett om ni går långt. Jag drog vamp. Spark. Vill du kunna kliva där nu eller? Ja. Ja, jag ligger sparks. Helt in. Mm. Försöker stå i healing virus. Sådär, nu börjar jag kötta ut smått här. Så nu är det klivdags. Spotta Kunchong så gott det går. Och ligg sparks. Nu måste ni verkligen fokusera sparks, ja. Så vi inte råkar släppa igenom än. Akta vind i melee. Två sparks. Akta vindar, dö inte av din melee, snälla. En rage behöver ta bort. Dra andra botten om ni inte gjort. Detta är sista mobsen. 48 sekunder, kötta bara. Jag drar bara slinga hand på mig. Vi kan skicka över folk. 2 DPS ska hoppa över bara nu direkt. Är du säker? Yes, detta är sista. Det är 36, så det är lugnt. Nelly och Seppi kan hoppa upp. Vem öppnade den där bombardien? Det finns hissar i gamla rummet också. Spark. Dra i sparken. Jag drar sparken nu. Klart. No. Yes! Svår jävla boss. Vi hoppar upp till grupp 1 allihopa. Yes. Ja, nej men det är kul. Alltså shit vad lätt det var, fan. Svårare än så var den alltså inte. Och ändå vila jag halva fighten typ. Ja. Jag kände så lätt. Det är lite jävla skämt alltså.